som att ta körkort som jag sagt innan, garagebänk. Det är en annan detta. Men det kör han nog mycket mer än han inte har gjort innan, så det är bara att hålla in i honom, så kan han köra så mycket som möjligt och lägga det någonstans. Det är skönt med folk som kör på tunna skidor genom säkerheten. Så pass, ja. Och ni som har försökt göra detta med vilja eller inte, ni vet att det är nästan omöjligt. Och dansa på detta viset med en hoj som väger några 100 kilo, det är inte speciellt vardagsmat. Andy har kört post på detta i 3 år. Bara in har sina yrken att leva med. Ja, vad tar ni vägen? Klockan är bara 4. Ja, så vackert. Så ja, det har en takt i musiken, den kan man använda. Jag kan säga att det blir en hel del extra flik som vi inte har sett innan idag. Den såg vi inte heller innan. Det är rätt tacksamt att han har brommat på styret också.